18 sek. Ja, vad är det? Ja, sista var ju där, ja. Vänta, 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 vänta. Nej. Att ni vänder. Han håller på att ta in för att vänta, öppna åt mig. Öppna åt mig. Jag kan smoka på om ni vill. Wow. Jag smakar. Du får jobba det sagt för dig. Underbart sista. Fyra går bak. Ja. Det var ju han där, som du krigade med. Det var inte två där? Jo. Vart är det där? Oj. Sådär ja! Vart var den? Där åt där, sitt bakom. Bra, då kör vi. Okej, bra. Eller?